Då går vi in på de så kallade kontrollteorierna. Och i min spellista så ligger de här i alla fall för tillfället före den del som handlar om de sociologiska teorierna. Men strax efter de delar som handlar om den klassiska skolans idébildning. Och det finns en anledning till att jag väljer att prata om det här i alla fall innan de sociologiska teorierna, och det är att de så kallade kontrollteorierna nämns ofta på olika sätt, antingen direkt eller indirekt, som lämpliga åtgärder och insatser för att råda bot på brottslighet orsakad av olika samhälleliga faktorer. De sociologiska teorierna kommer vi lära oss handlar om just samhälleliga faktorer bakom brottslighet. De ligger också efter den del som handlar om den klassiska skolan och rational choice och rutinaktivitetsteorin. Och det har delvis att göra med att en av de teorierna är faktiskt en så kallad kontrollteori, nämligen rutinaktivitetsteorin. Där fick ni ett litet sammanhang varför det här ligger där det ligger i min spellista, om ni tittar på det i någon form av kronologisk ordning. En kontrollteori, det är en teori som på något sätt handlar om varför människor inte begår brott. Det är lite konstigt, för hela den här spellistan handlar ju egentligen om teorier kring brottslighet, varför människor begår brott. Men det är väldigt viktigt att fundera kring också brottsavhållande faktorer. Och det finns då en hel del teorier kring brottsavhållande faktorer. Och de här så kallade kontrollteorierna som vi ska prata om nu nämns då, som jag sa, både direkt, alltså att man nämner dem vid namn och säger att ja, men enligt teorin om sociala band så ska man göra så här och så här och så här för att motverka brottslighet. Eller så pratar man helt enkelt om, från politiskt håll eller från forskarhåll, om olika typer av åtgärder för att inkludera människor i samhället för att på olika sätt motverka brottslighet. Kontrollteori för att de kontrollerar människor på ett sätt som gör att kanske inte nödvändigtvis, ja, till viss del kontrollera i form av övervakning. Det har vi ju pratat om med rutinaktivitetsteorin, kan ju vara en del med övervakningsperspektivet. Men annars handlar de här kontrollteorierna mycket om att skapa på något sätt en inre drivkraft att inte begå brott hos den kriminella. Så att man på något sätt lär den kriminella att kontrollera sig själv, kanske. Och vi ska då prata om, som jag sa, rutinaktivitetsteorin. Men den har jag redan pratat om. Så den kan ni bara hoppa tillbaka och titta på om ni skulle behöva repetera det lite grann. Det som den, varför det är en kontrollteori, det är för att den handlar ju om på olika sätt hur samhället, alltså vad vi, eftersom den lär oss egentligen förutsättningar för brottslighet i vår vardag på något sätt. Och samtidigt då också lär ut, men hur kan man då anpassa de här förutsättningarna så att risken för brottslighet minskar? Till exempel genom kapabla väktare som vi har pratat om, genom någon form av övervakning, då blir ju det någon form av kontroll. Visserligen inte en inre kontroll som de kanske andra kontrollteorierna vi ska prata om här, men en yttre kontroll som på något sätt gör att vi avhåller oss eller inte sysslar med brottslighet, helt enkelt. Så därför så brukar rutinaktivitetsteorin anses då vara en kontrollteori. Men jag pratar om den i samma sjok som jag pratar om den klassiska skolan och rational choice. Det är för att den bygger på samma idé, samma grundpremiss, nämligen att människan begår brott på grund av att vi har någon form av inre drivkraft att göra just så. Vi drivs av egoism och hedonism, och på något sätt så behöver vi enligt rutinaktivitetsteorin då kontrolleras utifrån för att inte begå brott. De delar som vi nu ska lägga mest fokus på då framöver här, det är teorin om sociala band, en teori som jag kommer återkomma till vid flera tillfällen när vi pratar om de sociologiska teorierna sen. Och en teori som kallas för neutralisationstekniker, som jag också kommer återkomma till vid ett antal tillfällen här. Så, helt enkelt, välkomna till den del som handlar om så kallade kontrollteorier.